Biblioteket har två e-boktjänster, den finskspråkiga Ellips och den svenskspråkiga Elib. Vi betraktar i denna video Ellips. Börja med adressen bibliotek.vasa.fi och välj från den högra kanten av verktygsfältet punkten e-böcker. Böckerna på framsidan är standardinställda att vara de nyaste e-böckerna. Alla de gråa är lånade. Du kan klicka på punkten Visa endast tillgängliga för lån. Då försvinner de lånade böckerna bort och du ser de böckerna som du kan låna. Du kan söka böcker med hjälp av nyckelord eller välja en bok från en önskad kategori. När du vill låna en bok, klicka först på namnet av boken och välj hur länge du vill låna boken. Du kan läsa boken i webbläsaren eller ladda ner den på datorn för att läsas. Du kan också ladda ner boken på en läsplatta eller tablet, men i så fall bekanta dig med Ellips anvisningar om vilken typ av program du behöver på din apparat. När du har valt att läsa boken i webbläsaren eller ladda ner den, ber webbplatsen dig att logga in i tjänsten. Logga in med hjälp av bibliotekkortens nummer och PIN-kod. Boken kan vara lånad av en person i taget. Om du läser boken snabbt kan du returnera boken före lånetiden löper ut.